undercover. You should have had my save before. Yeah, that's why I have my camera out. You know you're gonna... Now we're gonna score all the time because he's so fucking nervous. Yeah, he's not gonna get it. One pack. Fuck. Your shoelaces, buddy. You need to check them. Shoelaces. Let it go, let it go. Are you ready? Yeah. If you were hitting me in the head, I was like, fuck you. Right. See, now it's starting. Oh, shit. Det är bra. Det är lösare än Hugo Göranssons knytning. Good. You always want to win, that's good. How many goals do we have now? That's like just as much as all other three games, or what? Oh my god, I told you, camera's on. He's nervous. So, you're starting to think about what he's gonna do five times when we win? I know. We talk about it later. It's not fun at all. He's gonna suffer. Headshot. I'm good at this, bro. No. I wasn't expecting that. Hey, you're still alive. From the first shot. Yeah, yeah. So this can happen 100,000 times. You're still gonna be alive. Don't be afraid. I have all my own, so. Yeah. Four, four. Det här var på hemsidan imorgon. Kul träning med J20. Klubban isen, boys, kom igen. Fem armhävningar. Härligt! Nu jävlar, nu ska jag sätta den. Fan, det är jag som står här. Och så missar du dessutom. Ja, lägg en hård pass. Vi lägger hårda passningar, killar. Kom igen. Ja, han fattar ingen svenska. Skitbra. Looks like a question mark. He took it. Fast. Fast as lightning. Ah!
Han var dåligt, träffa klubban och han står kvar. Jaden, do 5 sit-ups again. You're too kind. Whatever you want, you're the winner. 4 times in a row. Yeah. You can say, and we do. Yeah, let's do some shit. Yeah, we're just having fun. Yeah. Good job. Ja, jag filmar nu. Good. Kom igen. Good. Oj, oj, oj. Vackert.
Oj. You want to go on the other side? Yeah, I'm kind of other tired. Side? Tired? Yeah. Does the guys are like still fine? I guess so. They're still laughing. You know how lazy they are. Yeah. So if they're laughing, I think we maybe push some tempo into it. You want to have some slap shot, like what do you call it? Yeah, like one timer. Yeah. You want to do that instead? Yeah. Okay. Han vill köra slag, alltså direkt skott. Han är lite trött så. Fan, nu har jag fel klubba. Jag har inte min slagskottsklubba, grabbar. Nej, inte jag heller. Topp cirkel är det. Yeah, you want to go from here? Further away? Here? Vad ska du köra? Vi har ju två leftare och två rightare. Det blir perfekt. So he can see the puck and move when it's coming. Ja, vi är rightare. Fan, hade jag haft min slagskottsklubba, jävlar vad hårt. Det här, men det är en AS3. Det här är jetspeed. Det här är för snabba handledare. Jag hade en sån här, men den gick av. Jag sköt av den. Jag vet, jag var ju med då. Ja, just det. Ja, ni kom in i... Hade jag haft AS3 där, jävlar. Då hade han haft ont då nästan. Den skjuter jag hårt med. AS3, ja. Det är ju en riktig kanon. Du är het idag. Ja, men jag var inte beredd på att den där skulle sitta heller. Topp cirkel. Fem armhävningar. Det är fan livet ut på det. Det är bra tryck i den! Ja, det är fem armhävningar, men det var bra tryck. Lika bra som i dina armhävningar. Är inte armarna längre än så? Härligt. Nej! Du har skjutit, va? Ja, jag har skjutit. Too easy. Alltså, vad fan! Good. More shots like that.
Good, good, good. Vad fina skott du har. Tack. Så jäkla fin känsla i stickan. Tack ska du. Vill du ha lös eller vill du ha U11 pass kanske? Orkar du det? Bra skott! Här! Det har du ju visst. Jag har ju sett det förr. Det är första gången. Kan du göra sådär, Sebbe? Vart vill du ha passen? Mellan benen. Mellan benen? Nej, inte här. Okej. Bra, förlåt. Jag la den fel. No, it was in the middle of your stomach. It was not so good. Ja. Fan, jag måste sätta den någon gång. Kör bort. Ja, jag körde bort den här. Fortsätt snacka svenska, han fattar ingenting. Fram och tillbaka. You wanna go forth and back? You wanna go? Fem på den. Vad dåligt. Det är jag. Det är bra. Good. Good thing. You're tired? Yeah. I am. Good job. Good job. You can go change when we go home. Yeah? Yeah. Are you gonna change here in the bench or are you gonna... Yeah, I change here. Yeah. You just come out when you're ready. Alright. Then we go home. Yeah, I mean you guys can stay for a little. Yeah, I'm so tired. I'm already.
Yeah, good job. We stayed here for like 2 hours. Yeah, almost. 2 hours. That's nice. Yeah. We can do this every day, guys. Yeah. I told you you should come. Vi kan köra varje dag så här, eller hur? Det är ingen istid. Jag vet. That was pretty fun. Men det är helt galet att det ingen tar istider som är lediga. That nobody takes the ice times that are free. Like, we only had 1 hour training and then somebody else should come. Yeah. It should be like skottpengar, shot money on that. Ja, men det är väldigt... Ja, men det är väldigt... Det är jo, men det... Som sagt, är vi här då mer gånger, då kör vi.